Det här är en del av mina memoarer. Jag ska be att få läsa några rader. Om ni vill så kan jag läsa alltihop. Men det tar nog två år det. Alltså. 1956 skulle jag begå ett av mina berömda äktenskap. Noga räknat det tredje och tredje gången gilt, heter det. Sant. Mm. Brudgummens och den unga brudens vägar hade korsats flera gånger tidigare under 30 år på det mest egendomliga sätt. Nå, nu var vi äntligen framme, stod vid målet som var Örgryte gamla kyrka i Göteborg. Men när allt var arrangerat och klart slog brudgummen bakut, sade stopp och belägg. Han förklarade, jag klarar inte ett kyrkbröllop. Jag kommer inte att kunna hålla mig för skratt. Varför det? Bröllop är väl ingenting att skratta åt, sade bruden. Brudgummen svarade, kommer du ihåg galapremiären på din första tyska film? Det var 1937 i augusti på Ofa-palast, alltså. Bruden, jo tack, jag minns, för jag var där. Filmen heter Zur neuen Ofern och var en högdramatisk och högsentimental historia, men med bra musik. Brudgummen, minns du också en bland publiken som gapskrattade under den tårdrypande slutscenen? Bruden, jo, jag minns det pinsamt väl. Alla var djupt rörda i salongen, alla utom en drummel som förstörde allt sammans med att gapskratta. Så Hylfors, nu får du fortsätta berätta det här. Det var alltså jag som var limmen. Jag tyckte det var obeskrivligt komiskt. Så hade jag ju ingen dvärg precis. Och här hade hon något krinolinaktigt på sig när hon tågade upp för kyrkogången. Och han såg så ynklig och spinkig ut vid hennes sida. Hon var som en liten jolber vid en atlantångare. Och 20 år sedan när Sara och jag stod i begrepp att gifta oss, då kom jag ihåg den där tokiga filmscenen. Som ni kanske förstår, att den dagen vi gifte oss, då ringde inga kyrkoklockor i Öregryte gamla kyrka. Nej, det blev borgmästaren som fick välsigna vår privata romans.
Den här visan är min egen lilla protestsång. Jag tycker nämligen att offentliga personer har väl också rätt till lite privatliv, inte sant? Hittills så gick vidare. Här går gränsen i vårt fall, alltså musikrummet här på lönen. Resten bjuder jag på, mitt herrskap. För det är mitt yrke. Vill ni se en stjärna, se på mig. Ni får mycket gärna se på mig. Man nämnt mig Miss Bay, de brute bekannte, yes sir. Yes sir! Die nicht sehr beliebte bei Onkel und Tante. No, sir. No, sir. Man fürchtet, ich könnte die behüteten Neffen im Spielsalon oder im Himmelbett treffen. Ich könnte sie verführen mit tausenden Listen. So etwas, was sie vielleicht doch noch nicht wüssten. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. La, la, yes, sir. So bin am ganzen Leib ich, so bin ich und so bleib ich, yes, sir. So wie ich hier stehe, so bin ich nun eben, yes, sir. Yes, sir! Die Schönheit ist mir nicht umsonst gegeben, no, sir. No, sir. Die tausenden kleinen, pikanten Histörchen, die leise geraunten Alkoben-Märchen, die sind nicht umsonst mir angedichtet, denn auch ein schlechter Ruf verpflichtet, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. La, la, la. Yes, sir. So bin am ganzen Leib ich, so bin ich und so bleib ich, yes, sir. Und muss ich mein irdisches Gastspiel beenden, yes, sir. Sollt ihr euch nicht gleichgültig von mir wenden? No, sir! No, sir! Ich habe geliebt und ich habe geküsst. Weil die Liebe doch dazu erfunden ist, wie's alle auch hier tun seit tausenden Jahren, nur darf man Gottes Willen nichts erfahren. No, sir! No, sir! Yes, sir! So bin am ganzen Leibe ich, so bin ich und so bleibe ich. Yes, sir. Det här porträttet målades i Wien 1938. Det är alltså 34 år sedan det. Är ungefär lika gammalt som en del av mina visor. Och utav det kan man ju lära att porträtt kan bli gamla. Divor kan också bli äldre. Men verkligt goda visor, de håller sig genom åren. Och de mognar och blir bättre och bättre. Så därför så tillåter jag mig att inte säga adjö till er nu. Utan på återseende. Alltså sagt mig nicht adjö. Sagt mig auf Wiedersehen. Nej, ich kann ja nicht von euch für immer sehen. Einmal kommt vielleicht ein Tag, ein Augenblick.
mich der Weg in ihre Stadt zurück. Sagt mir nicht Adieu, sagt nur auf Wiedersehen, denn von heute auf morgen kann so viel geschehen. Ich mach den Abschied kurz, ich muss jetzt gehen, aber ich sag nicht Adieu. Auf Wiedersehen.